When I think about the way we used to be, when I think about the things it took from me, I know that I am so much better. Hej allihopa, god morgon och välkomna till en ny vlogg. Första dagen som vi är i Australien och just nu i Melbourne. Yes. Som ni såg igår så såg det annorlunda ut när jag avslutade vloggen. Igår var vi i ett annat hotellrum. För att idag har vi nämligen bytt hotellrum. Igår när vi kom, vi hade ju lite problem att hitta ett hotell att bo på. Så att ska ni någon gång åka iväg så här, ett tips är att inte ta dagen som den kommer, utan kanske så här, boka i förväg. I alla fall när man landar klockan 2 på natten och alla hotell i Melbourne är fullbokade. Ja, och det kan man inte veta i förväg. Men alltså, vi tänkte ju att det skulle bli lite kul. Men faktiskt så var det ändå, så det var inte så här. Jag tycker ändå att det var bra att vi gjorde som vi gjorde. För att, alltså, den första personen vi träffar är en tjej på hotellet som bara, oh my god guys, you don't get a room, typ. Så hon sa att vi fick dela rum med henne och allting. För att de hade tydligen så här dubbelrum som vi hade igår kväll tills idag. Med två dubbelsängar. Så hon bara, ni kan ta en säng. Och vi bara, wow, vad snäll. Men sen hittade vi ju det här hotellet ändå. Och nu har vi bytt rum. För att vi behöver absolut inte ha ett sånt där stort rum med flera sängar. Det blir lite väl dyrt att bo flera nätter. Så nu har vi ett rum som är mer anpassat efter oss. Och det här rummet är ju jättefint också. Vi har flyttat ner två våningar. Så nu bor vi på våning 28 istället för 30. Och utsikten är fortfarande magisk. Ja, ni ser ju hur det ser ut här. Men nu i alla fall så ska vi ge oss ut på stan och fixa någonting att käka till frukost. Svensk tid är klockan 04:18 och vad är klockan här i Australien? Och klockan är 13:19 i Australien. Så vi tog en lång sovmorgon idag. Eller ja, om vi kollar i Sverige så har vi absolut inte tagit sovmorgon. Men i den här, där vi är nu, så är det definitivt sovmorgon. Ska vi gå och käka frukost? Jag bara pratar. Ja, nu går vi och käka frukost. Så vi är ute nu och försöker hitta frukost. Vilket är svårare än vad vi trodde när man äter veganskt. Eftersom att vi har ju inget internet, att vi kan inte riktigt såhär söka eller kolla upp, utan det blir som att vi bara får gå på gatan. För alla de här ställena som jag har kollat upp i förväg, de ligger, alltså vi måste typ ta taxi för att komma hit, och vi vill ju bara ha frukost ganska på en gång. Men vi är i ett köpcentrum nu, alltså det är sjukt stort. Och där hittar vi typ som en sån smoothie bar, alltså där man kan köpa en smoothie man bara kan dricka. Så vi börjar med det och sen får vi se sen vad vi hittar, för just nu behöver jag bara få någonting i magen överhuvudtaget. Samma här. Nu har vi fått någonting att käka. Så vi har varsin smoothie och så har vi bananbröd. Är du hungrig nu eller? Vad sa du? Är du hungrig? Ja, men jag. Wow. Mycket kiwi och banan och vad var det för något? Vad hade du? Jordgubb och passionsfrukt, lite sånt i min. Men alltså, de hade en hel del glutenfritt, veganskt. Alltså mycket bra. Mycket bra grejer. Då är det bara... Hörrni, man får inte underskatta det här med jetlag. För det är exakt det jag har drabbats av. Men alltså, jag minns inte ens vad jag filmade sist. Men vi var och käkade den där frukosten. Och jag vet inte om ni såg eller så här, man kunde uppfatta vilken stor mängd det ändå var mat. Du var ju jättemätt och du kan äta mycket som helst. Ja, alltså, den där var riktigt god. Du, och jag började må illa. Jag åt så mycket så jag bara, det kom igen. Det var ju så gott, eller hur? Ja, men det var så jäkla gott. Men det där bananbrödet, det var ju ändå ganska stort. Men det var typ så här tjockt. Att man fick väldigt mycket. Ah, ja, det var i alla fall jättegott. Och sen efter frukosten så gick vi och skulle fixa med lite wifi och sånt. Men jag kan berätta om er om det sen. För därefter så skulle vi gå upp till rummet bara och hämta pass och sånt. Man behövde det för att kunna fixa wifi. Och jag bara, jag ska bara lägga mig på sängen en liten stund. 4 timmar senare. Så råkade jag visst somna i 4 timmar. Och då väckte Jesper mig och bara, du vet att det är typ ikväll nu. Alltså klockan är, vad är klockan nu? 8:30? Ja, typ där någonstans. Ja, på kvällen. Så att, men i Sverige är ju klockan bara 11, så att jag har ju sovit liksom svenska natten. Men nu är det, ja, jag vet inte. Men nu ska vi i alla fall gå och käka middag. Och vi ska käka hamburgare. Yes, vegan. Ja. Vi fick tips om det här hamburgistället av en på Instagram. Och det låg faktiskt samma centrum där vi käkar frukost i morse. Yes. Och det är här. Det heter grilled. Det mesta är ju med kött som ni ser. Men här hade de ändå några vegetariska. Och här har vi vegan cheeseburger 2.0. Den vill jag ha. Den vill jag också. Okej, men då går vi in och käkar. Det
Vad tyckte vi om hamburgaren då? Den var god. Den var faktiskt väldigt god. Och nu så ska vi egentligen till hotellet och typ gå och lägga oss igen och försöka vända rätt på dygnet så att vi slipper vara så trötta imorgon på dagen. Ja, och eftersom att jag sov hela den här vloggen så fortsätter den här vloggen imorgon. Så vi gör så att vi pausar vloggen här och så ses vi för er då om 3 sekunder och för mig imorgon med en ny dag. Så till dess, godnatt! Godnatt! Så hörni, god morgon. Nu är det nästa dag och vi sitter i taxin. Jesper sitter där framme. Han är så trevlig att prata med taxichauffören. Natten var väl alltså, jag tror Jesper är ganska trött idag. Och alltså det är inte så konstigt, vi sov ju typ ingenting i natt. Vi sov ju hela dagen igår, så att sen när vi skulle gå och lägga oss då var jag jättepigg. Men, det är en ny dag och vi sitter i taxi på väg till ett frukostställe som heter Acai Brothers. Som jag fick tips om från en local som bor här. Som bara, där har de jättefina, goda acai bowls. Så det ska vi idag. Vi ser om det är något bra. Här har vi det, Acai Bros. Du är hungrig tror jag. Jag är jättehungrig. Jag hoppas att de har riktigt bra acai bowls. Jag skulle vilja kalla mig själv ett acai bowl proffs nu, för jag smakar typ alla i hela Stockholm. Och nu är det dags att se hur det är i Australien. I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. Acai bowlen var jättegod, men Stockholm Raw i Vidhornstull i Stockholm vinner fortfarande alla smoothie bowls jag har smakat. Avokadomackorna dock, de var fett goda. Ja, de var stora avokadomackor också. När de gör sina bröd här, de skojar inte, alltså det är rejäla bitar. Nej, men det är faktiskt jättebra, det heter Acai Bros, men det låg typ lite off. För att nu är vi ish inne i stan igen, alltså ni ser, ungefär i stan, vi är liksom inte i så city city tror jag. Eller jag ska vara ärlig, jag vet inte riktigt vart vi är. Men vi har gått 4 kilometer för att bara komma hit. Så att det här Acai Bros, det låg typ alltså i bostadsområde där man såg att liksom mer förorten typ, I guess. Ja. Eller ja, jag vet inte. Det är inte var skyskrapor och höghus. Ja, men det var bra i alla fall. Och nu i alla fall så är vi på väg på att hitta tillbaks in till stan igen. Det regnar typ lite, eller så här, det duggar ni ser, det är rätt molnigt idag. Och idag ser vi oss på att fixa wifi igen, för att vi inte lyckades med det igår. Wifi så att jag kan blogga, instagramma, uppdatera YouTube och för så mycket internet som vi behöver för att jag ska kunna ladda upp videos, för det krävs så mycket, så behöver man starta ett australiensiskt bank account. Så vi ska gå in på banken här och ha möte med banken och skapa ett australiensiskt bankkonto. Så nu är vi klara på banken, det tog en timme. Men nu har vi i alla fall ett australiensiskt bankkonto. Och nu ska vi gå upp till Optus där man köper, där vi ska köpa liksom ett wifi. Ja, nu har vi bananbröd och smoothie. Så nu ska vi chilla ner. Ja, det behövs. Ja. Okej. Bankir. Jesper har mental breakdown här, jag ska lägga ner det. Vi har käkat lite nu och vi är på mycket bättre humör, eller hur? Mycket bättre. Tänk, ibland dricker du bara på nätet. Herregud vad lite mat kan göra. Ja. Och Jesper köpte en jättefin present till mig också. Jag kan visa den för er sen när vi kommer upp till hotellrummet. Men nu så ska vi till Chinatown. Har vi här? Här ligger Chinatown. Jag har aldrig varit på något sånt. Så det ska bli jättekul att gå dit faktiskt. De har det i Brisbane också. Det är fett häftigt. Ja, nej, jag har aldrig varit i någon Chinatown. Så det är väldigt kul. Yes. Hörrni, det har gått ett par timmar sedan vi hördes, så jag var tvungen att jobba lite grann. Men nu är vi ute igen, det är dags för middag och vi har börjat att gå till ett ställe. Jag vet inte vad det heter, men vi har beställt in varsin mojito. Skål! They have specific shoes. I want the rain shoes.
Det är min favoritdrink. Den var väldigt sur. Syrligt. Så nu har vi fått bord. Det här stället var tydligen jättepopulärt, så det var kö, så vi fick vänta i 40 minuter. Men vi sitter på stället med The Rice Paper Scissors, och då beställer man tydligen in såhär smårätter som man delar på. Och vi har beställt in, det här är tofu som är inbäddat i något såhär, alltså fem olika kryddor typ, med melon. Och det här är en asiatisk, vad var det? Asian greens. Asian greens salad. Och sen har vi sticky rice. Här är vår tredje rätt, och det är typ en, vad stod det? Asiatisk baguette. Ja. Med tofu och lite annat gott. Nej, minus sweet och vietnamese baguette. Ja, vietnamese baguette. Ja, with barbecue, king mushrooms, pickles and coriander. Ooh, det ser gott ut. Men jag är jättenyfiken på de här tofu-grejerna. Middag är i magen och det var jättegott. Vi kan rekommendera det istället, eller hur? Verkligen, det var supergott. Rice Paper Scissors, och de hade en helt så här, alltså, egen meny för vegan. Så att det fanns hur mycket gott som helst för oss att välja på. Supergott, men stor fråga. Koriander, gillar ni det eller inte? Den där baguetten, det var så mycket koriander. Och så jag pratade med Jesper, han bara vänta, vänta. Och jag bara vad, hur är det? Han bara jag måste fokusera, jag bara på vad? Inte god. Och han bara jag kan inte fokusera för att smaka koriander. Vad parfym i din mun. Ja, det var en spännande smak. Det var länge sedan jag käkade koriander. Men jag tänkte att jag ska avsluta den här vloggen här. Ja, det var en lite konstig vlogg som jag hade tänkt mig. Jag tänkte att vi skulle så här visa mycket mer av Melbourne. Men det var så mycket tricks och fix med det här. Oh my god, alltså kolla här. Det här tycker jag inte om. Ser ni hur stora, alltså jag har aldrig sett så här stora. Nej. Ja, och så är det krabbor, och de är helt fastbundna. Taskigt alltså. Nej, jag spyr. Nej, vi röstar nej. Wow, de har hur många som helst. Alltså jag fattar inte att de får göra så här, att det är ens lagligt. Nej, alltså jag fattar inte. Ingenting man vill säga direkt. Det är såhär, åh här går vi in och äter. Men ser man det där, är man då såhär, åh det där verkar gott, dit vill jag gå. Jag känner mig såhär, jag vill typ såhär gå dit och i så fall ta fiskarna och lägga en påse och ta med mig till havet. men okej, vi ska inte prata mer om det. Men i alla fall, det var ju lite, våra två dagar här i Melbourne, de var ju kanske inte riktigt som vi hade tänkt oss. Den ena dagen sov vi bort. Och idag så var det mycket fix med att vi var på banken i två omgångar och tillbaka. Alltså det var så mycket bara. Alltså jag tycker ändå vi har ändå gått runt en del av alltså, vi har ju sett ganska mycket. Vi har ju gått typ 15 kilometer idag. Ja. Så vi har sett mycket av stan och det är en jättefin stad. Men imorgon så ska vi åka vidare mot Sydney. Då ska vi hämta bilen. Ja, alltså vi ska ju roadtrippa. Nej men alltså nej, jag ska berätta allting imorgon. Vi ska bo i en bil i alla fall en månad framöver. Och imorgon ska vi hämta den här husbilen vi ska bo i. Hur som helst. Tyckte ni att den här vloggen var bra så får ni gärna lämna en tumme upp. Och så ses vi snart igen i en ny vlogg. Och då på väg till Sydney. Yes. Hejdå! Ha det bäst! Hejdå! Nej just det, vänta hur är det jag brukar säga nu? Ha det bäst! Tyckte ni om videon, lämna en like. Och till nästa gång, ha det bäst! Hejdå! Hejdå!